Det är snart Alla hjärtans dag. Och i ett samarbete med Sudio.com som tillverkar högkvalitativa bärbara högtalare eller hörlurar, så har jag fått eller valt en sån här portabel högtalare. Och fördelen med sån här är att för den lilla storleken, eller den kanske ser extra liten ut för att just jag håller i den, men att det är riktigt bra kräm i den. Och en annan fördel är att man kan ta med sig den var som helst och väldigt lång batteritid. Igår hade jag igång den ungefär 10 timmar nonstop i min lägenhet. Bra att veta, jag har en rabattkod, ASTEEL15, och då får ni 15% rabatt på hela sortimentet på studio.com. Och viktigt att veta, vid varje köp så får ni en presentpåse. Köp något till någon du gillar, någon du är ihop med. Ja, då fick med allt. Tränarutbildningen, men bara för det vill jag inte börja skära ner alla beståndsdelar till latinska muskelgrupper och så vidare, så det låter som raketforskning med en stor tavla bakom mig med konstiga tecken så där. Det ska vara så enkelt som möjligt, för det är så jag har lärt mig utav dem jag har lyssnat på. Som sagt, vi håller det simpelt. Bra att tänka på, ha det fritt bakom dig ifall något händer och man måste släppa stocken så man inte blir skadad. Jag använder handledslinder och neoprenbälte under styrkeryttbältet för stabilitet. Glömde tillägga, klackskor kör jag med. Uppbyggda lite i bak. Hjälper till för att man ska kunna luta sig lite bakåt. För att, och för stabiliteten då, de är väldigt stabila. Utgå från att stå lika brett som du gör när du knäböjer, med tårna pekandes lite utåt. För att står du för brett här kommer det bli problem när du går ner här för att hämta stocken. För du vill få den så nära kroppen som möjligt. Första steget är att dra in luft i magen. Sätt dig ner. Här kommer det viktiga. Rygg används här för att dra mot dig. Du ska inte bicepskurna upp stocken som många gör. Du ska dra hårt mot kroppen så att den sitter fast i bröstkorgen när du kommer upp. Ju högre upp den kommer på bröstkorgen när du sätter dig ner, desto kortare sträcka har du kvar att rulla upp den. Och det är den biten som är jobbigt. Så det bästa är om du kommer högt upp här. Armbågarna ska inte vara för nära kroppen och inte för långt ifrån. Mitt emellan, där har du bäst kontakt med ryggen för att dra mot dig. Handlederna är inte helt raka här, men nästan. Som sagt, dra mot dig, djupt andetag. Och här sitter den. Och precis som tyngdlyftarna ska armbågarna tryckas så långt framför kroppen som möjligt. Många är här ute när de ska pressa och du får inte så mycket nytta från dina triceps och lats då. Det blir mest axlar. Om du inte tror på det, ställ er i luften i den här positionen och känn skillnaden med att man står här. Skillnaden är att när du står här är dina triceps redan
krigsaktiverade, uppspända och redo. Därför får du mycket mer kraft och explosion när de är här framme. Och lyftet går ju rakt upp. Kör du härifrån blir det svårare att styra och det blir inte som tänkt. En hemlighet på något som verkligen är att föredra här är att ha lite kagge som jag har fått nu. Titta på vilka som är bäst i stockpress och förstår ni varför. Och det är för att magen gör att stocken stannar så fint på den här hyllan. Speciellt om man bygger upp den med bältet som jag kommer göra nu. Jämför jag med när jag har vägt mindre av plattare mage så är alltså upptaget i bröstet så mycket tyngre. Så att äta upp sig inför tung stockpress är inte helt fel. Mitt sätt som jag kommer jobba upp till kanske 150-160 idag kommer vara råpressar. För jag har lite problem med mitt knä sen jag knäböjde sist. Men jag kommer gå igenom att göra och inte göra där också. Här ska man dra luft i hela bröstkorgen för att det fyller upp allting. Och då kommer stocken högre upp och närmare avansäppet, alltså det blir närmare mittlinjen på hela kroppen. Andas man ut så kommer stocken rulla neråt och är längre ifrån kroppen. När man tar i med bena så är det jätteviktigt att stocken ligger exakt där den ska, så nära mitten som möjligt. Kommer köra 2 reps, 90 kilo på stocken. Jag drar in luft direkt när jag lyfter upp den och kör allt på ett och samma andetag. Så kan min kära sambo gå dit som hon redan gör. Axlar bakåt, spänn upp ryggen, armbågspositionen i mitten, inte för nära kroppen, inte för högt som jag sa. Luft i mage och bröstkorg. Och knäböj, stans med fötterna utåt. Fördelen med om du från början lär dig att trycka upp armbågarna, oavsett om det är en skivstång som du har eller en stock. Annars hade inte olympiska tyngdlyftare gjort så. Men fördelen är att det automatiskt gör att du får böja bakåt lite så det blir lite som en snedbänk. Har du den här positionen som många har så blir det här helt omöjligt. Det kommer paja din rygg. Och som sagt, aktiveringen av triceps kommer också automatiskt. Och klarar du inte av att trycka fram armbågarna så nästan får en 45 grader vinkel, då är du för stel och då får du börja träna med vissa rörlighetsövningar då. Så om ni bara ställer er i tomma luften och trycker upp och jämför vad känns bättre, stå så här eller stå liksom. Du bygger upp brösthöjd av att hålla så också. Då så 110 på stocken. Och tänker fortsätta precis som jag har förespråkat. Ladda in fullt med luft. Bredden som jag har på fötterna när jag plockar upp stocken och går ner och sjunker ihop. Tänk på det där, sjunk ihop ordentligt för då kommer mycket av jobbet automatiskt att stocken kommer upp typ ända till diafragman. Som tur är börjar min mage puta där så den ligger bra på hyllan. Jag ska råpressa det här och så ska vi se hur bra det känns. Glömde tillägga, håll i mitten på handtagen. Det finns många olika ställen att hålla på. Det finns ingen anledning att hålla någon annanstans än mitten för balansen. När allt är klart så kommer jag gå igenom hur det ser ut när man
Börja ta in med bena. 130. Vi snackar lite mindre nu. Då kör vi bara. Det är som ett bänkpress. Man ska nypa om handtagen när man lyfter upp. Så blir man mer redo. Det var de råpressarna som ni såg lätt skulle gå en hel del mer. Jag befinner mig i en ganska tung träningsperiod. Och jag känner mig sliten, jag vill inte pressa mer just idag. Trots allt så gör jag det här bara för er, för att dela med mig av min kunskap. Ett sätt för mig att ge tillbaka. Så tack för att ni tittar på de här videorna. Jag tänkte använda ben. Som sagt, jag hade lite problem med knät, men jag ska använda ben så ni får se varianter på det. Därför har jag plockat av lite vikt nu, så jag får 110 kilo. Och innan det så ska jag förklara då att väldigt många skjuter fram knäna, vilket är fel, för du får ingen kraft från benen om du skjuter fram dem. Då menar jag med att de står med fötterna rakt fram och trycker knäna så. Du gör inte så här i knäböj, eller hur? Nej, men så här brukar det se ut ändå. Då kan man lika gärna råpressa. Då får du istället bredda på fötterna. Stå lite bredare så att knäna förhåller sig till tåspetsvinklarna. För att tydliggöra att inte den vinkeln att inte går över. Och hur djupt man går eller inte, det räcker att niga lite grann. Men sen ska man tänka lite som tyngdlyftarna, att man ska vara medgörlig och följa med. Det är inte bara där kraften kommer, utan du kan ju faktiskt välja att sjunka medan och följa med den explosiva kraften. Jag ska visa. Annars allt precis som innan. Med luft in och allt det där. Bla bla. Där står det att följa med. Och så om vi tar den från sidan. Så här brukar jag göra. Jag har mest potential att ta mest vikt om jag gör den här tekniken. Tårna ut. Armbågarna upp. Rakt genom kroppen, raka vinklar. Skjuter jag fram knäna som man gör här, ser ni vad som händer? Vikten flyger utåt och det blir ingen bra utgångspunkt. Det går bara åt skogen. Hoppas ni förstår hur jag menar. Och om ni finner det för svårt,
med att följa med vikten, hoppa under, så är det självklart bättre än ingenting och bara niga. Och då ser det nästan likadant ut. Med samma sak, knäböj, position, fötterna utåt. Du har ingen styrka här. Som sagt, man gör inte så när man kör knäböj. Man viklar ut dem. Och så får man in mer utsida lår. Så kör jag stockpress. Absolut ingen expert. Men absolut inte en av de svagaste heller. Hoppas ni får hjälp av det här. Om jag har missat något, ber om ursäkt för det. Låt mig veta i kommentarerna, så tar jag med mig det. Tack för att ni tittar. Glöm inte att följa mig. Ha det bra.